Hejsan och välkommen till kapitel 2 av Odds udda sagor. Idag ska vi då läsa kapitel 2 av vad det nu är som vi har. Om du inte har tittat på Odds udda sagor kapitel 1 så föreslår jag att du går tillbaka och tittar på den. Idag ska vi fortsätta berättelsen och ännu en gång så har jag tagit hjälp av Nemo, Janni och Sture till denna berättelse. Och de har skickat 25 ord som detta kapitel behövde. Och jag har som förra gången inte läst det här tillsammans. Utan det här blir en resa för alla inblandade. Så att utan, vad ska man säga, jag tror inte vi behöver babbla mer utan vi kör igång bara. Okej, så det här är alltså kapitel 2 av den här historien, har ingen titel än. I don't know what we're doing. Vi fick ju gå igenom i förra kapitlet så träffade vi prinsessan som skulle gå på en promenad runt sjön med sin kompis. Och så, ja, det hände lite grejer i den berättelsen. Och jag kan inte riktigt säga vad det var som hände för att det var ju olika karaktärer. Så att ni får gå tillbaka och lyssna helt enkelt. Jag tror att det var berättelse nummer 2 som var mest populär. Några var också inne på kapitel 3, inne på version 3. Ja, ni får helt enkelt lyssna på kapitel 1 en gång till. För att göra en riktig bra bedömning. Men nu ska vi i alla fall köra igång. Jag måste bara ha en liten enhörningspenna här. Tack. Som kan hjälpa mig att hålla koll. Okej. Jag kommer inte berätta vems historia som är vems. Alltså vem som har gett mig vilka ord. Utan ni får helt enkelt rösta sen om det är berättelse 1, 2 eller 3 som ni tycker allra bäst om. Okej. Är ni redo? Jag är nästan redo. Okej. Vi kör igång. Kapitel 2. Version 1. På andra sidan Jorvik, i den lilla byn Vaildale, så var Mrs. Holdsworth i full färd med att gäspa. Det var dags för det stora firandet. Varje år i oktober hyllas den heliga rättikan. Det är mycket som ska förberedas och det var 0,5 dagar kvar till festivalen. Mrs. Holdsworth var i full färd med att mikra när den avslappnade chefen för festivalen gick fram. Har du mens eller? Frågade chefen. Mrs. Holdsworth blev plötsligt harmonisk och började plocka fram sitt plåster. Och började... Ja. Chefen tittade på Mrs. Holdsworth och skrattade. Mrs. Holdsworth tittade på chefen och svarade: "Det står skrivet i stjärnorna." De båda tittade mot den stora vägen där de såg en tuk-tuk komma i full fart. De båda tittade på varandra och chefen tog upp en handgranat ur sin ficka. "Vi måste få stopp på den innan den når utedasset," utbrast chefen och började vifta med handgranaten. Mrs. Holdsworth nickade och sprang och hämtade ett lavemang som hen tänkte använda. Ur ett kassaskåp slet Mrs. Holdsworth upp den och började kasta. Excuse me. Allt tystnade när en... Va? När ett älgbajs slog ner precis framför tuk-tuken. Den stannade tvärt. Alla stod tysta och chefen andades ut. "Vilken tur vi hade där," sa chefen. Mrs. Holdsworth andades också ut. Nu gällde det bara att rensa vägen så att alla gäster till festivalen kunde komma fram. I ett torp långt inne i skogen svor Igor högt. Igors plan hade inte lyckats. Den där vanliga festivalen skulle få fortsätta trots försöken att stoppa den. Igor tittade ut på den krämiga himlen
och stirrade. På något sätt skulle det lyckas. På något sätt skulle Igor lyckas imponera på prinsessan. Som också... som också... Oj, det här funkar inte alls. Som också smalt festivalen. Prinsessan tycker alltså att festivalen också var smal. Precis som Igor. Okej. Det var version nummer ett. Wow, the drama är intens. Det där var version nummer ett. Nu kommer version nummer två. På andra sidan Jorvik, i den lilla byn Fairgrove, så var Steve i full färd med att dricka. Oj, damn Steve. Det var dags för det stora firandet. Varje år i oktober hyllas den heliga palsternackan. Det är mycket som ska förberedas och det var 4 dagar kvar till festivalen. Steve var i full färd med att hoppa när den långsamma chefen för festivalen gick fram. Är du klar? Frågade chefen. Steve blev plötsligt trött och började plocka fram sin kudde. Perfekt! Han började plocka fram sin kudde. Chefen tittade på Steve och somnade. Perfekt! Steve tittade på chefen och svarade, kom igen, det blir kul. De båda tittade mot den stora vägen där de såg en Formel 1-bil komma i full fart. De båda tittade på varandra och chefen tog upp en musmatta ur sin ficka. Vi måste få stopp på den innan den når rådhuset, utbrast chefen. Och började vifta med musmattan. Steve nickade och sprang och hämtade en snusdosa som hen tänkte använda. Ur en byrå slet han upp den och började... och satte sig ner. Wow. Alla tystnade när ett granbarr plötsligt slog ner precis framför Formel 1-bilen som stannade tvärt. Alla stod tysta och chefen andades ut. Vilken tur vi hade där, sa chefen. Steve andades också ut. Nu gällde det bara att rensa vägen så att alla gäster till festivalen kunde komma fram. I ett hotell långt inne i skogen svor Mrs. Pike högt. Mrs. Pikes plan hade inte lyckats. Den där kraftiga festivalen skulle få fortsätta trots försöken att stoppa den. Mrs. Pike tittade ut på den sura himlen och började städa. På något sätt skulle det lyckas. På något sätt skulle Mrs. Pike lyckas imponera på prinsessan, som också tyckte att festivalen var väldigt billig. I love it. Jag älskar det där granbarret som satte stopp på Formel 1-bilen. Jag tyckte det var väldigt imponerande faktiskt. Ett väldigt starkt barr. Okej, då är det dags för version nummer 3. På andra sidan Jorvik i den lilla byn Dundal var Anastasia Silverglid i full färd med att skutta. Det var dags för det stora firandet. Varje år i oktober hyllas den heliga kålrabbin. Det är mycket som ska förberedas och det var 16 dagar kvar till festivalen. Anastasia var i full färd med att åla sig när den sävliga chefen för festivalen gick fram. Varför har du inga byxor på dig? Frågade chefen. Anastasia kände plötsligt avsmak och började plocka fram sin chipspåse. Chefen tittade på Anastasia och slickade. Anastasia tittade på chefen och svarade, jag är en fri själ som gör vad som faller mig in. De båda tittade mot den stora vägen där de såg en svävare komma i full fart. De båda tittade på varandra och chefen tog upp en ratt ur sin ficka. Vi måste få stopp på den innan den når bårhuset, utbrast chefen och började vifta med ratten. Anastasia nickade och sprang och hämtade en spade som hon tänkte använda. Ur en likkista slet hon upp den och började trycka mot svävaren. Allt tystnade när en flugsvamp slog ner precis framför svävaren som stannade tvärt. Alla stod tysta och chefen andades ut. Vilken tur vi hade där, sa chefen.
Anastasia andades också ut. Nu gällde det bara att rensa vägen så att alla gäster till festivalen kunde komma fram. I ett mentalsjukhus långt in i skogen svor Gretchen högt. Gretchens plan hade inte lyckats. Den där festivalen var alldeles för mycket. Den skulle få fortsätta trots försöken att stoppa den. Gretchen tittade ut på den feta himlen och skrek. På något sätt skulle det lyckas. På något sätt skulle Gretchen lyckas imponera på prinsessan som också tyckte festivalen var alldeles mätt. Jag ska att Gretchen sitter på ett mentalsjukhus inne i skogen och skriker på den feta himlen. Alltså det här är helt fantastiskt. I love it so much. Nu har ni hört alla tre versioner av kapitel 2. Och för att vi ska kunna göra det här så bra som möjligt så kommentera gärna nedan vilken berättelse ni tyckte var bäst. Vilken ni tycker ska få bli det officiella kapitel 2. Så måste vi hitta en titel också. Men det kan vi kanske göra i slutet när historien är klar. Anywho, tack så jättemycket för att du tittade. Det var väldigt roligt. I loved it. Och om du inte redan prenumererar på den här kanalen så gör jättegärna det. Jag försöker lägga upp när jag kan. Och ibland så tar det ett tag. Men sånt är livet. Men tack igen för att du tittade. Kommentera nedan vilken version du tyckte var bäst. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Ha det bäst. Hej då.